Hej, så här ser det ut på när jag loggar in. Dels så är det ju bara hardcore-turen som vi gjorde i veckan här. Med ens egen bild. Det känns som det är en lokal förening det här. Så har du utlysta turer där. Och semmelturer är som sagt en tradition och det är väldigt, väldigt socialt. Och det är Marianne Jönsson, hon är en kvinna som alltid varit med i föreningen. Oj, nu vart det fel. Mail tog vart det, ja. Hon åker så här sinnessjukt mycket. Jag åkte med henne en kortis. Sen har du under evenemang, där har du den iskultur soarén och den tror jag är fullsatt. Aldrig varit med om något liknande, men det verkar vara som folk gillar och folk ställer upp. Det skickades ut något program här i veckan också. Det verkar vara något nytt socialt. De är väldigt aktiva klubbhästeri. Här är extra föreläsningen. Segling till Svalbard. Du har kom till vårt mingel. Här är mingel. Jag har inte använt mig till det, men det är ju lite trevligt att snacka is. Och det är väl lite, vad säger man, terapi när det inte går att åka. Och sen har du vindbrunnar, men den är, tror jag, full. 122 köande, så den går jag. Och det är liksom isnörderi. Claes Garcia, vet inte jag vem det är, för mycket iskunskap är ju då Johan Porsby och Angenö. Ja, så du hittar dem under evenemang. Här är blått på Drevviken idag. Nu jävlar. Då måste man ut. Var är Norrviken då? Jag ska åka upp dit och kolla. Ja, så är det. Du hittar man nu.